Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, välkommen till presskonferensen efter den tredje semifinalen. Roger Rönnberg, hur ser du tillbaka på den matchen? Ja, jag... Visst, vi har många spelmässigt bra minuter där vi för spelet och så, men efter fanken, jag ska sätta mig och kolla på videon. Det känns som att vi förlorar de viktigaste kamperna idag nära målen, både offensivt och defensivt. Så känns Luleå ivrigare och hetare in mot bägge målen, och det är det som avgör idag. Så att grymt lite som skiljer igen, och jag tycker inte vi har riktigt den desperationen som behövs för att vinna sådana matcher, att vi får lite grann det vi förtjänar. Så att vi behöver upp en nivå, vi behöver snabbt hitta den nivån. Fråga till Roger. Jag är skadad. Ingen uppdatering? Nej, jag brukar inte hålla på med sånt under slutspel. Bort tejpad var det du sa i Simon. Man är det när man är skadad. Fler frågor? Thomas, hur ser det ut i boxmatchen? Jag tyckte det var en jämn match. Vi hade lite olika sekvenser i matchen som vi ägde vardera lagen. Så att, vi lyckades tycker jag ändå mobilisera och göra en bra insats i kampmomenten. Och det är så det är. Det är tajta matcher. Det kan sluta lite hur som helst. Och det studsar dit. Och det, vi har inte förväntat oss någonting annat. Vi möter ett bra lag och det är jämnt skägg där ute. Och det är små grejer som avgör. Fråga till Thomas. Tack så mycket.